Nej men hallå där. Välkommen till Aktieanalytiken. Ja, vart är vi på väg? Vart är börsen på väg? Var är räntorna på väg? Var är inflationen på väg? Var är konjunkturen på väg? Och det här är någonting som många ekonomiintresserade sitter och funderar över just nu. Inte så konstigt. Det är mycket, mycket i gungning kan man väl säga. Just nu så befinner vi oss fortfarande i ett läge där det snackas om räntehöjningar. Grunden är ju då den höga inflationen. Nu kommer nya inflationssiffror den här veckan. Se vad de säger, men det är bara en månadssiffra. Så att oavsett vad den säger så är det ju inte... Ja, varje månadssiffra väger tungt på något sätt, men det viktiga tycker jag är ju att se det i ett lite längre perspektiv, liksom i vilken riktning är det tal om. Men varje månadssiffra har betydelse och nu är frågan, var kommer inflationen ta väg? För det är inflationen som är nyckeln just nu. Om inflationen förblir hög så kommer det fler räntehöjningar. För räntehöjningarna är till för att bekämpa inflationen. Inflationen måste ner, säger Riksbanken. Och det är många av oss som håller med om det. Och till det så använder ju då Riksbanken räntehöjningar. Än så länge så är inflationen alldeles för hög. Kommer den fortsätta vara det? Jag har ju på den här kanalen i tid och evighet känns det som. Pratat om att inflationen kommer att vända neråt. Jag tror den skulle vända ner redan nu under vintern. Nu har vi ju faktiskt passerat vintern och gått in i... Nu väntar vi på första siffran, alltså första vårmånaden. Så jag missade ju prognosen där. Nu är inte det så viktigt i sig. För att jag tror att jag kommer... Det viktiga är så att säga, var kommer inflationen ta vägen under 2023? Det viktiga är inte vilken månad det vänder neråt. Utan det viktiga är... takten när det väl vänder neråt och var liksom inflationen tar vägen under året. Så vart kommer då inflationen ta vägen under det här året? Ja, jag har ju pratat om det många gånger förut och jag tror att den kommer falla kraftigt. Men varför tror jag det? Varför tjatar jag så mycket om att inflationen kommer falla under 2023? Inte bara falla, utan den kommer totalt rasa neråt. Varför tror jag det? Ja, för ett år sedan så är det ju lätt att komma ihåg vad som hände. Kriget i Ukraina bröt ut i februari, slutet av februari 2022. Och då bröt ju helvetet ut kan man ju säga. Ja, självklart för de inblandade ukrainarna såklart. Men... rent ekonomiskt i omvärlden så hände ju väldigt mycket. Oljepriset sköt i höjden. Elpriserna sköt i höjden. Matpriserna tog ordentlig fart uppåt och har så fortsatt sedan dess. De har stigit med runt 20% senaste året. Matpriserna alltså. Men hur ser läget ut nu då? För grejen är den att När det nu kommer nya inflationssiffror här så jämförs de ju med hur det såg ut ett år tillbaka i tiden. Alltså marssiffran 2023 jämförs med marssiffran 2022. Och sen april 2023 jämförs med april 2022. Och 2022 så tog det ju som sagt ordentlig fart med prisökningarna under våren och sen fortsätter det. Det innebär att om inflationen ska ligga kvar på en hög nivå, alltså på samma nivå, alltså runt 9% som den har legat nu, inklusive bränsle och alltså energi. Då måste alltså prisökningarna i år vara lika stora som prisökningarna var motsvarande period förra året.
då håller det så att säga samma takt och då blir inflationen densamma. Mm. Är det troligt att prisökningarna kommer att vara lika höga i år som de var motsvarande tid förra året? Nej, det finns inte en chans i världen att de kommer vara det. För de var väldigt dramatiska förra året, 2022 alltså. Så att även om det sker prisökningar nu 2023 också, så kommer de inte vara lika höga som 2022. Det innebär alltså att inflationen sjunker. Och det här är en viktig grej att liksom förstå, att inflationen kan sjunka även om priserna ökar. Så att man inte blandar ihop de här två begreppen. Jag har ju pratat om det här flera gånger förut, men jag tycker det är värt att upprepa. Skulle det då vara så att priserna inte ökar alls, utan ligger kvar på samma nivå nu? Låt oss säga matpriserna som ett enkelt exempel. Om matpriserna ligger kvar på den nivån som de har kommit upp i nu, ja, då innebär det också att inflationen faller. Och då kommer den falla ganska kraftigt, eftersom matpriserna successivt ökade i pris för varje månad som gick i stort sett. Jag tror till och med det var alla månader under förra året. Så om matpriserna inte ökar någonting nu mer i år, så kommer inflationen falla en hel del. Alltså vad gäller matpriserna då. Sen är det många andra saker som ska räknas med såklart. Då kan ni ju tänka er vad som händer om priserna faktiskt sjunker. Då jämförs alltså sjunkande priser 2023 med ökande priser 2022. Det blir ett dramatiskt fall på inflationen. Och finns det då saker som talar för vad som ska hända med priserna? Ja, egentligen så är allting talar för att priserna kommer att antingen så kommer prisökningen vara väldigt liten eller ingen alls, eller så kommer det bli sänkningar av priserna. Elpriserna har fallit kraftigt till exempel. Oljepriset har också fallit. Det har visserligen gått upp lite grann nu de senaste par veckorna, men det är fortfarande betydligt lägre än vad det var i genomsnitt under förra året. Matpriserna kommer absolut inte fortsätta stiga. Världsmarknadspriserna på livsmedel har sjunkit kraftigt. Till exempel vete, som är en stor vara, sjunkit kraftigt i pris. Många andra också. Dessutom så fraktpriser och sånt som också bakas in så att säga i, som blir en indirekt kostnad för matpriserna, har sjunkit väldigt mycket. Allting har sjunkit. Och förr eller senare så slår det här igenom fullt ut ute på butikshyllorna när vi ska handla våra matvaror och andra varor. Sen har vi alla företag som har köpt in en massa dyra varor under förra året och som de inte har fått sålt. Det har ju blivit en knäck i konjunkturen, framförallt med konsumentrelaterade varor. Möbler till exempel säljer dåligt och annat, vad det nu kan vara, byggmaterial till exempel, säljer dåligt. Vad kommer hända med de varorna som ligger kvar där på lagerhyllorna, som de här företagen måste bli av med? De måste nämligen förbättra sitt kassaflöde. De har dålig försäljning, de måste få in pengar. Då måste de göra sig av med sitt lager, som dessutom är extra stort på grund av sena pandemieffekter. De köpte in extra mycket för det var svårt med leveranser och så tag under pandemin. Många företag sitter med stora lager. Och nu har konjunkturen fått sig en turn. De säljer inte lika mycket längre. Då börjar det bli ont om pengar på bankkontot hos en del företag. Då måste de få in pengar. Hur kan de få in pengar? Jo, sälja sina varor som ligger på lager. Hur ska de sälja sina varor om det inte är någon som vill köpa? De måste naturligtvis sänka sina priser.
och locka folk att köpa för att det blir så billigt. Om priserna på en massa olika varor sjunker på grund av att företagen måste rea ut dem för att få in pengar på sina bankkonton, ja, hur påverkar det då inflationen? Väldigt kraftigt neråt. Så, ja, och då kanske en del tänker, ja men den svaga svenska kronan då? Den gör ju att det blir dyrt för Sverige att importera varor. Ja visst, men den svaga svenska kronan började försvagas redan förra året. För ett år sedan. Så ska den ha samma betydelse så måste den fortsätta att försvagas lika mycket även i år. Det tror inte jag den kommer göra. Så nu står vi här på våren 2023 och ser fram emot, som jag ser det, oerhört bra värden för inflationen. Allting talar för kraftigt fall av inflationen. Sen kan det slå lite olika i olika månader. Och det kan också vara frågetecken kring, kommer det börja nu, redan i mars månad? Kommer det börja i april? Det spelar egentligen inte så stor roll. Det kommer börja väldigt, väldigt i närtid i alla fall. Det är jag helt säker på. Inflationen kommer falla. Sen är ju frågan, hur långt ner kommer den att falla? Ja, det är inte helt enkelt att säga. Men går vi nu in i en ännu mer av en lågkonjunktur? Inte bara vissa företag utan fler företag som kanske går in i en lågkonjunktur. Ja, då talar det ju för ytterligare sänkta priser rent generellt alltså. En lägre takt i ekonomin ger lägre priser. Inflationen kan nå riktigt, riktigt lågt mot slutet av 2023. Det kan till och med bli så att inflationen går ner mot noll. Och det är det inte så många som säger. Jag säger. Det är inte omöjligt. Vad kommer Riksbanken göra då? Om inflationen faller väldigt kraftigt. Ja, de kommer ju inte höja räntan så många gånger till naturligtvis. Kanske hinner de göra det en gång till. I april. Som alla snackar om. Men det är ju inte så viktigt vad som händer i april. Det viktiga är, vad händer sen då? Då kommer vi få se en sänkt ränta, tror jag. En kraftigt fallande inflation kommer få Riksbanken att helt byta sida. Och istället, mer eller mindre med panik, inse vi har höjt räntan för mycket. Räntan måste ner. Det behövs inga fler, alltså räntan behöver ta kvar på den här höga nivån. Inflationen faller som en sten. Då behövs det ingen ny, eller då behövs det ingen hög ränta längre. Inte för att den är jättehög, men alltså den behöver inte vara kvar på den här nivån. Utan då kommer Riksbanken byta fot helt och hållet. Då gäller det att istället stimulera ekonomin. För om priserna faller och vi går in i en lågkonjunktur så får det inte falla för mycket. Varken konjunkturen eller inflationen. Då måste Riksbanken agera för att stoppa att ekonomin bara faller och faller. Hur stoppar Riksbanken det? Sänkta räntor, det är själva grejen. Precis som att det är höjda räntor nu för att stoppa inflationen så kommer det bli sänkta räntor sen för att stoppa att inflationen faller för mycket och att ekonomin faller för mycket. Riksbankens mål med inflationen är 2%. Och det är där de vill ligga. Inte lägre, inte högre. Jag ser en risk att det kan falla under 2%. Att det till och med kan gå under noll alltså. Deflation, det blir inte bra. Så vill vi inte ha det. Så vill inte Riksbanken ha det. Så att jag tror att det blir ett väldigt snabbt förlopp från sista räntehöjningen som eventuellt sker nu i april. Sen kommer Riksbanken dra i handbromsen. Och den första räntesänkningen kommer komma
redan till hösten. Det kommer inte gå många månader, ett halvår kanske, någonting sånt, mellan sista höjningen och första sänkningen. Och sen kommer sänkningarna komma tätt. Väldigt tätt. För det är så här det ofta blir. Det här är egentligen ingenting svårt att egentligen förstå sig på. Man behöver inte räkna så mycket egentligen. Utan det blir ofta så här. När någonting drivs på i en väldig hastighet åt ena hållet, så blir det ofta tvärtom kort tid därefter. Det blev så under pandemin som vi såg till exempel. Ekonomin stannade av när pandemin kom. Sen stimulerades ekonomin hejdundrande mycket med diverse statliga stöd. Ekonomin gick igång igen. Vände tvärt uppåt. Och så fick vi istället då flaskhalsarna med problem med leveranser och annat som drev upp prisnivån. Och så kom kriget, så drev det på prisnivån ännu mer. Och så blev det panik hos Riksbanken och andra centralbanker. Höjda räntor jättefort, jättemycket på kort tid. Ja, vad är nästa vågskvalp då? Ja, det är naturligtvis att det vänder neråt igen. Det har varit ett gäng med vågor de senaste 3 åren. Och nu kommer nästa våg. Eller dalgång, rättare sagt, mellan vågorna. Det är jag helt övertygad om i alla fall. Och då får vi ett tvärt stopp för många verksamheter som redan har skett. Till exempel inom byggnadsindustrin har blivit klart mycket mindre projekt som dras igång just nu. Konsumentrelaterade produkter som jag nämnde, möbler och säkert kylskåp och spisar och allt möjligt liknande. Folk avvaktar med det för de vill se vad räntorna tar vägen. Vissa avvaktar under tvång för de har inga pengar att spendera. Men vad händer då när räntorna sänks? Ja, de som redan har pengar, de kan ju bara sätta igång och spendera direkt. De behöver inte vänta. De som inte har pengar över just nu då, på grund av höjda räntor, får vänta till räntesänkningen slår igenom. Sen har de också råd att göra sina projekt som de har skjutit fram i tiden. Och då blir det ett snabbt uppvaknande för ekonomin igen som kommer att påbörjas ungefär om ett år. Eller kanske knappt om ett år. Då blir det alltså inte någon lång, utdragen, tråkig ekonomisk tidsperiod. Det andra scenariot är ju att inflationen inte alls faller så fort som jag nu tror att den ska göra. Då kommer det inte heller bli lika bråttom med några räntesänkningar. Kanske till och med blir någon höjning till här i sommar. Och kanske inte blir några räntesänkningar på ett bra tag. Då blir det en segdragen, utdragen lågkonjunktur som kommer vara betydligt sämre för alla. För börsen också. Men det är alltså inte det scenariot jag tror på. Jag tror på att de här häftiga vågskvalpen som har varit flera gånger om de senaste 3 åren kommer fortsätta åtminstone en gång till. Sen får vi se vad som händer efter det. För det är inte bra när ekonomin skvalpar omkring på det här sättet. För det blir så ryckigt. Det blir ryckigt först åt ena hållet och sen åt andra hållet. Och så blir det ryckigt åt andra hållet igen. För att sen följas av ytterligare ryck åt andra hållet igen. Och det är liksom inne i de här vågskvalpen vi är nu. Och det måste ju så att säga upphöra. Det måste ju bli lite mer balans liksom. Lite mer sans. Sansad ekonomi. För man kan inte hålla på att skvalpa upp och ner hela tiden liksom. Höjda räntor. Kraftigt höjda räntor. Kraftigt sänkta räntor. Kraftigt höjda räntor igen. Kraftigt sänkta räntor igen. Så man kan inte hålla på så. Man måste få lite balans i detta. Intressant är det. Jag tror alltså på det här scenariot att det kommer bli ett väldigt snabbt förlopp här. Därav att jag har investerat mycket i räntekänsliga aktier. För jag tror att börsen kommer ta fasta på detta. Att vi kommer in i ett nytt vågskalp. Just nu så är börsens aktörer inte riktigt säkra vad det ska ta vägen. Vänta lite grann, känner efter, kolla på siffrorna, vad blir det för siffror som blir framöver vad gäller inflationen. Men när det väl står klart att inflationen verkligen är kraftigt på väg ner, så då kan det bli fart på börsen. För då vädrar börsen morgonluft. Då finns det liksom hopp
framåt. Hoppet är sänkt inflation, sänkta räntor och sen kommer ekonomin igång igen. Och då blir det alltså ingen lång väntan på att ekonomin ska komma igång igen. Det kommer börsen reagera positivt på. Väldigt positivt till och med kanske, tror jag. När då? Ja, under 2023. Exakt när? Svårt att säga. När börsen väl byter fot och inser att vi är på väg in i ett annat vågskvalp än det vi är i nu. Det är tvära kast och det går fort. Ska man vara med från botten, som jag då vill vara, då måste man gå in och investera i tidigt skede. Det finns alltid en risk då att man köper för dyrt. Men man får i alla fall vara med vid vändning. Sen får det visa sig efterhand om det är korrekt eller inte. Förutsatt att vändningen kommer då, såklart. Jag gör min analys och investerar ut efter det. Men det är det scenariot jag ser framför mig nu. Det ska bli väldigt, väldigt intressant att följa siffrorna för 2023. Som sagt, enskilda månader lägger jag inte någon jättestor vikt vid. Det måste finnas liksom mer än en enskild månad för att det ska finnas någonting ordentligt att gå på. Men jag är helt övertygad om att när vi är mot slutet av det här året, oktober, november, december någonstans, då kommer vi ha en inflation som är väldigt låg. Väldigt, väldigt låg. Och vi kommer ha räntesänkningar, antingen redan genomförda eller på gång. Det är vad jag tror. Det återstår att se om det blir så. Och då tror jag också att vi får se en väldigt glad börs som vädrar morgonluft för att ekonomin kommer kickas igång igen. Nu är det Sverige jag har snackat om i den här videon. Det är inte bara Sverige. Sverige är beroende av omvärlden. Det måste ju naturligtvis ske liknande scenario i andra länder. USA verkar ju gå mot en liten annan variant. Där har inflationen fallit ända sedan i somras. USA är den viktigaste marknaden att gå efter, som börsen påverkas mycket av. Där har inflationen sakta men säkert, lite olika mycket, olika månader, fallit ända sedan i somras. Det är viktigt att den fortsätter falla också. Såklart. För den är fortfarande för hög i USA också, runt 6%. Så det är viktigt att den fortsätter falla under det här året. Men där blir det, ser det i alla fall ut som att det kan bli lite mer av en mjuklandning. Det blir inte de här riktigt lika stora tvära kasten som det har blivit här i Sverige. Det har visserligen varit räntehöjningar i USA också, men de har inte riktigt samma genomslagskraft i USA som de har här i Sverige. Sen ska man ha mycket mer rörliga lån än vad många andra invånare i andra länder har. Och den amerikanska ekonomin har fortsatt visa sig rätt hyfsat stark. Så att i den bästa av världen så fortsätter inflationen att falla i USA sakta men säkert, eller hyfsat fort då, men ändå tydligt att den sjunker. Och att ekonomin inte åker ner i en allt för djup svacka. Här i Sverige är det lite annorlunda. Här åker nog ekonomin kanske ner i en djupare svacka, men om den bara blir kortvarig så är det inte någon större fara egentligen. Det återstår att se, och sen kan det bli som väldigt många andra nyansskillnader som man kan prata om mellan bästa och sämsta scenario. Jag är som vanligt optimistisk, men jag tycker att jag har skäl för att vara det. Den svenska inflationen kommer störtdyka. Jag är helt övertygad om det, och då har jag väldigt svårt för att se att räntorna skulle stanna kvar på den här nivån länge till. Det tror jag inte. Räntesänkningar slutar det här året eller möjligtvis början av nästa. Så att jag är positiv. Och jag är positiv tack vare att jag tror att det blir ett snabbt förlopp alltså. Att den lågkonjunkturen som har börjat nu börjar synas i vissa branscher kommer att gå över fort. Det blir 2023 som blir ett kastår för många företag, framförallt konsumentrelaterade, sen vänder det uppåt under 2024. Börsen kommer reagera på det tidigare än så. Det är vad jag tror. Okej, jag stannar där för den här lilla videon. Hoppas den gav dig någonting. Vill du? Så ses vi igen.